Det vi kan se här är ett återkommande motorgräsklipparrace i Lidköping. Kalle Borg är det som har filmat och mannen som vi ser där, han heter Thomas Källström. Det var han som tyckte att vi borde visa det här materialet eftersom vi är så fascinerade av gräsklippare. Thomas med en lite brokig overall som vi också faktiskt är lite fascinerade av. Hur som helst, temat här, tack så mycket för materialet ska jag säga.